Du har rätt att fritt uttrycka din åsikt. Du ska gå i skolan i minst 10 år. Och du som nybliven förälder har rätt till föräldrapenning. Men du får inte stjäla. Du får inte diskriminera. Och du får inte använda narkotika. Det är riksdagen som bestämmer vilka lagar som ska gälla i vårt land. Riksdagen har 5 grundläggande uppgifter. Att besluta om lagar är en av dem. Då och då händer det saker i vårt samhälle som kräver att en ny lag stiftas. Varje år lämnas tusentals förslag in till riksdagen. När ett förslag kommer från regeringen heter det proposition. När det kommer från ledamöter heter det motion. Även EU påverkar Sverige. Vissa av regeringens propositioner baseras på EU-beslut. Förslaget behandlas i något av riksdagens utskott. Vilket utskott som behandlar förslaget beror på vad det handlar om. I varje utskott sitter 17 ledamöter. Utskotten är som en mini-riksdag. Antalet platser är fördelade på samma sätt. De större partierna har fler platser. I utskottet behandlar ledamöterna det nya förslaget och skriver ett förslag till beslut. Ett betänkande som lämnas till kammaren. Ledamöterna från det utskott som har behandlat förslaget samlas för debatt. Även andra ledamöter får vara med. I debatten lyfter ledamöterna fram argument för och emot utskottets förslag. När det sedan är dags att rösta samlas ledamöterna för att fatta beslut. Om en majoritet röstar ja, har Sverige fått en ny lag. Så går det till när riksdagen stiftar nya lagar.